No missing artificial sweetness. Little tiny pills, chick, to put in your coffee to make it sweet. Är det en sån där konstgjort sötningsmedel de menar? Sötningsmedel? Det har vi inte, tyvärr. Har de inte sånt nu på bensinstation? Försök på bensinstation! Och så har vi den rätta lottoraden. Lotto! Nu håller ni käften! Nummer 2. Ja, är det lotto? 9. 11. 23. Och så vädret. Södra Götaland och västkustområdet. Vad var det för siffror? Klart under dagen, med en temperatur omkring 15 grader. Mot kvällen... Aj. Övriga Götaland, södra Svealand. Tjena, Tage. Hej. Natt då? Natt. Natt då? Mamma! Mamma! Vous risquez de prendre une gamelle.